De vill att ni ska betala för detta. Och jag har ett intro. Hold up. Tjallar. Jävlar, jag kör ut en stark. Historien är en stjärna för från himlen. Stjärna förvandlade sig med flicka och blev stjärnan en häst. Förvandlades till en flicka till en häst. Ja, det är ju fan Dreamhouse. Oj, Dreamhouse, ja. Jag kan inte säga det så här pixligt. Historia, industrierade så blev kärnkraftverk. Hon sitter nu i slaveri 17 timmar om dagen och en kaka om dagen. Är det Earthstar? Ja, jag tror det. Är det sick musik? Ja, det är väldigt sick. Jag hör inte. Nej, jag vet inte. Är det jag eller jag? Nej, det är inte jag. Är det sick beat? Ja, det är jag sick. Är det mer sick än F1-2? Ja. Sick. Shit, det måste vara riktigt det sick. Det står jag ju. Fy fan vad du är ful. Fy fan, din gud syns som en jävla trapp. Vad har du gjort? Jävla kiosk. Men kan jag få gå eller? Hoppa är du i mitt? Ja, vilken jävla kiosk. Oh, jävlar. Vad är det här? Alltså, man ska mörda dig. Jag tror att du var rädd så hör jag ut skrik. Jag bara, jag är inlåst. Han är ju ja, kidnappad på mig. Ja. Jaha. Det är du som är hästen. Men här kan ju inte gå ut. Det är ju sånt där grej. Stopp här då. Inte tillåtelse. Ja, jag är inlåst. Ja, du har inte tillåtelse. Ja. You will be shot on sight. Jag är fan inlåst. Det här jävla spel för fucking typ 7-åringar tjejer. Jag kommer inte se ut det här stället. Nej, jag måste säga 600 tjejer. Han kommer längre vad du har kommit nu. Ja, men hur fan kommer du ut? Hallå? Var är det här tillstånd? Hallå? Så till nåd då. Ska jag prata med henne då? Kalladin, han går där ute. Men. Stopp där, du har inte helt... Men. Du... Jag är inlåst. Vad fan ska jag göra? Hold up. Jag ska komma på en plan. Hur fan flyr jag? Du vet inte hur kommer det ut. Nej. Vi fan kommer det ut. Gå ut det. Jävlar, kolla ett halvmar. Dags att rida. Oj, den fyra är... bad. Fyra? Ska jag skriva nu? Ja! Åring. Är det åring eller åring? Ja, åring antar jag. Som lek med maten. Bra, min mer godkänns inte för chatten. Försök skapa en sån här bra. Min häst. Jag är en kossa, vad fan. Ja. Ja, det är min kossa. Nej men, hallå, hoppa av då, gubbe. Hoppa av, sluta gå. Jag ser cowstable. Cowstable. Så. Det är sånt här med det. Hallå, kan jag inte ha den här kossan? Den är skrot! Min häst. Min häst är mycket... Så, den är skrot hög! Jävlar, utryck! Du kan fan bli bannad av en sån här treåriga... pop! Artwork man bannad på Star Stable. Vad fan skit är det då? Fan har hänt? Diarrhea. Men fan, mockning. Ja, stark mockat. Ska man mocka? Så jag mockar lite. Ja, det är fan. Tackar. Den gammal på min jävla häst. Nej, nu händer det. Hallå, hon kan inte stava häst. Du är din jävel. Du är din jävel. Tog din häst, jävel. Nej, gud. Vad? Du är din jävel. Du är din för... Bövlar. Alltså, det går inte. Va? Du är din häst.
Du, din doma skrota. Men vad fan skulle jag göra? Hitta en tövahö. Bra, hitta en tövahö. Och jävla, den där, så frågan vart du är. Jag vet inte. Jag ska skriva hej allting. Ja, jag matar hästarna. Jag har fan bra människa. Kolla hur. Ja, du gör en fel. Hamburgarna kommer bli ännu godare nu. Nej, jag råkar tala med han här istället. Vad fan ska jag göra? Jävla. Fin häst. Vad säger Stella? Du måste bevisa att det är häst. Nej, Thomas. Helt din dumma skrot här. Då har du fram ett lexikon. Lexikon. Oh my god, vad har jag gjort? Skogen. Jag går i skogen. Häst. Om du går i skogen, hur spelar du då? Är bara hotpot. Jag vet. Vad ska du? Nej, jag vet det är häst stavas. Nej, rör upp snabbare då. Inser jag svårt. Herregud, du står ju bara och stirrar ner. Jag kollar på min hamburgare, vad fan gör han? Petri. Jag är dominant. Jag är dominant. Jag dominerar hela Star Stable. Jag är fan e-sport goat här. Va? Jag är e-sport. Jag är Star Stable e-sport. Varför hon så? Jag är Star Stable. Ja. Hon sa det stopp förut. Hey, yo. Horrorspel fan. Kör vi Star Stable. Star. Åh, du dog! Jag fick en jumpscare, sköt ner mig.